er godingar, idag blir det en äcklig video. Nämligen, alltså den sanningen bakom snabbmatskedjornas mat. Alltså hemligheter, fakta om snabbmaten. Alltså, ni kan bli äcklade, det är en varning, men ni kommer lära en hel del också. Men innan vi drar igång så är det dags för dagens shoutout som idag går till hund Meja Veggo. Och vill du hamna på dagens shoutout, kommentera en dagens shoutout. Prenumerera på denna kanal, min nya YouTube-kanal som har massa nya vloggar på sig faktiskt just i detta ögonblick. Kolla in den kanalen som finns länkad ner i beskrivningen. Och följ mig på Instagram. Där kommer det snart massa nya tävlingar som ni inte vill missa. Ja, vad är det mer jag vill säga? Ingenting, utan vi kör igång med dagens video på en gång. Propandiol. Ja, det går knappt att ens uttala. Men det här ämnet, eller medlet, vet ni vart det finns? Jo, det finns i maten på snabbmatskedjor. Inte all, men framförallt så finns detta medel på salladen. Så om du beställer en sallad eller en side salad, kanske på någon snabbmatskedja, jag kommer inte nämna exakt vilken. Men på vissa snabbmatskedjor så finns det detta medel. Och vad är nu det här medlet? Jo, det är ett antifrost medel. Och vad gör nu det här medlet? Jo, det gör att salladen håller sig krispig och liksom crunchy. Den blir inte liksom såsig och geggig i en container, så den håller sig fräsch. Men hur fräsch är egentligen det här medlet i sig självt? Alltså det här medlet används annars, om det inte ligger på en sallad på en snabbmatskedja, så används det här medlet i glidmedel och frostskyddsmedel. Det finns lite olika användningsområden för det här medlet, vilket är ett användningsområde som ej är ätbart. Alltså, det här medlet är ju då, alltså summa summarum, man ska inte äta det här. Varför finns det på salladen? Alltså är det crispigt, så är det för att det är färskt och fräscht. Man ska inte behöva spruta på, så att det är ju en liten varningsklocka, måste jag säga. Kände ni till att man kan faktiskt bli beroende av snabbmat? Alltså det finns olika ämnen i snabbmaten som vi människor käkar, och vi kan utveckla ett beroende till det här. Att vi vill bara köpa mer och mer och mer och mer. Och det här är ju såklart, alltså snabbmatskedjorna medvetna om och är noga med att det finns med i maten för att kunna tjäna ännu mer pengar. Så om det inte redan var nog. Alltså inte värt att tänka på jordens befolkningshälsa, utan det är pengar det handlar om här. Ibland så kanske man känner sig att man är på farten och vill bara käka något snabbt på frukosten. Åker förbi en snabbmatskedja och beställer in en, ja, en ägg sandwich eller någonting med ägg på en snabbmatskedja. Och då tänker ni såhär, men ägg, det är ju bara ägg. Det är ju bara en ingrediens. Ägg. Nej, så är fallet inte. Det är en rad olika ingredienser i ägg. Alltså, det är bara så konstigt. Det är bara det är en varningsklocka. Bland annat så innehåller äggen på vissa snabbmatskedjor glycerin. Glycerin finner du även i tvål. Och tvål är inte ätbart. Så att ägg är nyttigt, men inte på snabbmatskedjor. Undvik ägg helt enkelt. Inte nog med att ägg innehåller en hel del mystiska ingredienser, så är det inte ovanligt att äggen är extremt gamla. Alltså att de har passerat utgångsdatumet för länge sedan. Men de puttar i massa olika kemikaliekonserveringsmedel som gör att ägget aldrig blir gammalt. Så att, ja, som sagt, återigen, ägg bör undvikas om det inte bara är ett rent och fräscht ägg som är nykläckt. Nej, men allvarligt, alltså ägg är ingenting man borde äta. Alltså jag har alltid tänkt på, hur kan äggen på typ McDonald's se så, ja, fejkade ut helt enkelt? Varför ser de ut som de gör? Här är ju då svaret. Det är fake. År 1999 så var det en dude. Den här duden gick på McDonald's och köpte en cheeseburgare. Den här burgaren la han i fickan, och 14 år senare fann han den här burgaren. Alltså det är bara, det är ju sjukt. Då kan jag tänka så här, åh gud, 14 år, det måste vara så möglig och äcklig, rutten. Nej, vet ni vad? Den såg exakt likadan ut som när han köpte den för 14 år tidigare. Alltså ni ser ju på det här, alltså hur sjukt är inte det här? McDonald's cheeseburgaren under 14 år har inte åldrats.
Brödet är inte mögligt, köttet har inte ruttnat, utan det är bara ätbart. Jag tror att han käkade den också sen efter att han fann den. Nej, skojar bara. Alltså hur sjukt är inte det? Alltså det har inte blivit någon skillnad på 14 år. Att snabbmatskedjorna är väldigt måna om att tjäna så mycket pengar som möjligt är kanske ingen nyhet. Men det här chockerade faktiskt mig lite grann. Eller det här har jag inte tänkt på tidigare. Och det är osten. Osten på snabbmatskedjor, den är ju gul och vacker hörni. Men alltså, vad är egentligen ost? Man tänker att ost är ju bara ost, det är ingen annan ingrediens. Nej. Vet ni, i bästa fall så innehåller osten som ni käkar på snabbmatskedjorna 50% ren ost. 50%. Vet ni vad 50% som inte innehåller ost är? Kemikalier och konserveringsmedel som är färgat och blandat med osten. Spett ut osten och färgat den. Alltså, förstår ni hur äckligt det är? Den här sladdriga ostbiten blev plötsligt inte så god. För er som verkligen älskar donuts eller munkar på snabbmatskedjor, bör hoppa över den här punkten, för det jag kommer att dela med mig av nu är ganska äckligt. Det är nämligen så här att på vissa snabbmatskedjor som säljer munkar så innehåller munkarna, alltså degen som munken görs utav, den innehåller L-cystein. Nu vet jag inte om jag uttalar rätt. I alla fall, så det här ämnet är en aminosyra. Och den här aminosyran kommer ifrån djurhår och fjädrar från djur, men kan även komma från människohår. Oj, nu blev vi helt plötsligt kannibalerna. Men alltså, hur äckligt är inte det? Att den här aminosyran kommer ifrån djurhår, fjädrar och människohår. Ew! När man köper en hamburgare på ett snabbmatshak tänker man, ja, men en hamburgare är gjort utav kött. Liksom kött som är liksom malt och sen blev den hamburgare. Nej, inte riktigt så. Det innehåller väldigt lite kött. Alltså, till att börja med så kanske ni tänker så här, ja, men vadå, vad innehåller det då? Alltså, det måste vara kryddor och sånt. Nej, det innehåller 50% vatten. Alltså, bara det är ju helt sjukt. 50% vatten. Och sen innehåller det, alltså köttprocenten ligger mellan 2-14% på vissa snabbmatskedjor. Förstår ni hur lite det är? Resten är konserveringsmedel och konstgjorda medel för att fylla ut hamburgerköttet. Det är inte konstigt att man liksom, att det är så annorlunda. Man kan ju aldrig göra ett riktigt, alltså typ ett McDonald's-kött som du köper, göra det hemma, för att det är massa konstiga saker i. Det är scary. Om ni tyckte att hamburgerköttet var vidrigt, så är det ännu en sak som är vidrig, nämligen chicken nuggets. Jag tror att jag har nämnt det här tidigare, men det tåls att nämnas igen. Alltså, studier visar att chicken nuggets är inte, alltså kycklingfiléer som är malda och ihop. Man kan ju faktiskt göra chicken nuggets hemma. Jag såg på typ matbibeln på Instagram, det är ju svinligt och säkert gott. Men i alla fall, det är inte som matbibeln gör det, utan det här är alltså något helt annat. När de har rensat och flott allting från kycklingen, allt som man kan använda från kycklingen, när det bara är skinn, ben och senor kvar, så mals det ner. Alltså det gnids ner till en smet som sedan blir dina kycklingnuggets. Japp. Så att, ja, procentuellt sett så är det ganska mycket kyckling om man säger det på det sättet. Men, ja, lite utöver det man har förväntat sig kan jag väl säga. Alltså det är inte riktigt det man stoppar i, man tror att det är kyckling. Alltså, ja, det blir inte riktigt bra det där. Sist men absolut inte minst kommer en jämförelse nu. Det är McDonald's pommes frites och KFC pommes frites. Och det var ett test som gjordes år 2008. De hade 2 stycken glasburkar. De satte ner en näve KFC och en näve med McDonald's pommes frites i varsin glasburk. 3 år senare plockade de fram de här burkarna. KFC hade möglat och blivit ludet och ja, det såg inte fräscht ut. Något som man kunde liksom ha förväntat sig efter 3 år, det kunde ju ha blivit ännu värre. Man tänker att det hade blivit typ någon, ja, jag vet inte vad man kunde ha tänkt sig. Men ungefär som KFC-pomfritten såg ut. Men McDonald's då? Jo, de såg orörda ut. Det såg ut som att ingenting hade hänt med pomfritten på 3 år. Det, om någonting är skrämmande, vad är detta?
pomfrit sa du? Alltså nej, det här känns inte riktigt bra. Alltså ni ser själva på bilden. Alltså pomfriten efter 3 år har knappt förändrats något. Det är sjukt. Och förklaringen till det här påstår det som har undersökt att det måste finnas extrema mängder av sodium, typ salt. Alltså Och det här muffar vi i oss. Vi bara så gott, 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 gott. Men ja, hur bra är det här för hälsan? Det kan vi ställa oss. Den frågan. Sjukt! Äcklad. Summa summarum. Snabbmat. Vissa älskar det, vissa tycker inte om det. Men det är ju snabbt, gott, enkelt och billigt. Det kan man väl säga. Men summa summarum av det här är väl att undvik det. Undvik snabbmat. Eller välj bra snabbmat. Laga lite snabbmat hemma. Alltså, för hälsans skull, skippa allt som du inte kan uttala. Alltså allt som innehåller, alltså innehållsförteckningar, det är skrämmande. Jag måste göra en video om innehållsförteckningar. Ja, kommentera om du skulle vilja ha en sån. I alla fall, så ät det med måtta. Njut av det ibland om du älskar det, annars skippa det. För du missar inte så mycket. I alla fall, tusen tack för att du tittar på dagens video. Glöm inte att tumma upp, för du blir jätteglad. Glöm inte att ni är bäst. Alltså ni är verkligen superduper bäst. Mina bästisar där ute. Tusen tack för att ni tittade. Vill ni hamna på dagens shoutout, kommentera dagens shoutout och en kul kommentar. Prenumerera på denna kanal, min nya YouTube-kanal som finns länkad ner i beskrivningen. Och följ mig på Instagram. Valin Lea heter jag där. Så ses vi i en kommande video snart här på kanalen. I love you guys. Puss, ta hand om er. Behandla andra som ni själva vill bli behandlade.